Hallå, hallå! Linn här igen. Nu är det en ny vecka och nya besök. Denna gången kommer vi att besöka IT-gymnasiet. Och det kommer vi göra på fredag den 26 oktober mellan 10:30 och 12:30. Och du vet att går du på den här skolan, kom fram och prata med oss och ställ dina frågor. Vi finns där för att svara. Jag vill också informera om nästa vecka då vi har 3 besök. Vi kommer börja med Rubikianska på onsdag. Det är den 1 oktober. Vi kommer att fortsätta med Karlforska gymnasiet på torsdag den 2 oktober. Och vi avslutar veckan med Design and Construction College på fredag den 3 oktober. Och du vet, går du på någon av de här skolorna, tveka inte att komma fram och prata med oss. Och som du vet nu, om du vill att vi besöker just din skola, hör av dig till mig på linn.korpen@hotmail.com och sprid detta vidare. Tack för mig!